wishing they were obvious instead of giving in to the fright, the fright. Is brought to you by Hamilton Beach, Power King, Sterisol, Media Paddel, Bilbolaget Sundsvall, RS Paddel, Paddelakustik, Matcheye och paddelbox.se. God morgon, Paddel Sverige. Vi är tillbaka och Håkan är snabb.
Vikningar, boomen. Så ja, det var ju sånt snack igår om ja. Att jag inte hade brillorna. Nu är de tillbaka. De är tillbaka. De är snabb, de är torig. Ja. Ja, skönt. Då är det allt som det ska. Då vet man, ja. Då är det en bra dag på gång. Ja, ja. Jag har en liten detalj att berätta. Berätta. Jag fick höra på hotellet idag att nu åker de skridskor här på havet för första gången sedan 1995. Oj då. Så ja. det är varje vinter. Vi tog alltså med oss vintern yep. ner till Göteborg. Yeah, yeah. Kul att ni är med oss denna lördag morgon såklart. Spännande matcher har vi. Lite förändringar i spelprogrammet ja. Dock. Niklas, berätta mer. Nej, vi kan ta det direkt. Vi kommer få en annan final än den ja. Vi hade sett fram emot. Pierre Bonfré och Victor Stjern kommer inte kunna spela. Det är så här att Pierre som jobbar som läkare har gjort tester hela veckan och varit coronafri och även gjort test i morse, men däremot har de fått en positiv test inom familjen och ja. Då törs inte vi ta hit Pierre även om han har gjort test idag och varit ja. Så Victor och Pierre får vila idag helt enkelt. Tyvärr, jag vet ja. Att många har sett fram emot den här ja. Matchen, vi också. Ja, det är tråkigt. Jag tar av med dem. Positivt dock är att Simon och Kaje kommer att spela finalen mot Miguel Yangas och Ivan Ramirez. Så att, om inte, ja, ska vi se, om Brunström och Björkman städar av ja, får vi ta en funderare sen. Det får vi göra. Men de ställer alla, för alla här är ju, tycker det är tråkigt, men de ja. Hjälper till och ser till så att det blir så bra event som ja. Möjligt. Men jag vill ändå vara tydlig med att Pierre som jobbar som läkare har testat sig hela veckan. Ja. Han och Victor var testade innan de kom hit. Yes. Så att, sånt som händer. Det händer i elitidrotten varje dag inom hockeyn som jag också arbetar med, så är det sånt som händer. Spelare får kliva av strax innan värvning. Ja. Men nu ska vi se en spännande match i alla fall. Jonas Björkman, Johan Brunström mot Jajamän. Simon Vasquez och Caetano Rocafort. Ja. Ska vi göra så att vi gör slag i saken och lämnar ord, ljud och bild till Patrik Persson. Det gör vi. Ja, Simon Vasquez. Tidig morgon för grabbarna. Säkert revanschsugna sen igår. Garanterat. Caetano Rocafort. Blonda Caetano. Han kör utan keps idag, hoppas jag. Ja, utan keps. Ja. Jag tror han var lite blyg igår för. Johan Brunström. Johan Brunström. En av Sveriges torigaste spelare. Big Bruno. King of Kings. Kings of the Kings. Det här är, tycker vi är magiskt stort. Att det är stort. Jonas finns med oss i Studio Padel. Tycker vi är riktigt häftigt. Åh oh, ja. Så är det bara att vänta på den obligatoriska krutröken ska lägga sig. Ja, jag hade ett ganska långt snack igår med Björkman om hur han tyckte det var att möta de där unga spanjorerna. Ja. Och var så fascinerad över att man aldrig någonsin fick slå det slag man antingen ville slå eller trodde man skulle få slå. Nej. Och alltså man stod hela tiden på fel fot. Man fick bollarna på sig där man inte ville ha dem. Ja. Och, ja, det är fascinerande. Jag sa det också, pratade med Jonas här innan ni kom, att de är så duktiga att blocka, Jonas och Johan, men det går en, två, tre gånger kanske, sen går det inte att blocka längre för då sitter den här på skosnöret och då ja. Är det kört. Ja. Och sen så har inte jag någon chatt just nu. Datorn är kvar på ja, berätta, hotellet. Varför har du ingen chatt? För att datorn är kvar på hotellet. Varför är den kvar på hotellet? Det var det jag ville komma till. För du glömde att han är där. Simon Brundin åker rapid och fart och hämtar denna dator. Jag kan ha lite koll på chatt. Så vi lämnar över allting till Morsi som får styra allting. Ja. Men Johan Håkansson, ja. Summering av gårdagen, vi var, framförallt jag var jättetrött igår så jag kände att vi rundade av ganska snabbt. Ja. Vad tar du med dig från gårdagen? Flera fantastiska matcher och summa summarum att svensk elitpadel befinner sig på en bra plats 2021. Ja. Vi fortsätter att ta tydliga kliv framåt i utvecklingen. Och att vi nu har riktigt fina landslag, både på dam- och herrsidan. Vi fick ju se då Simon Vasquez och Rocafort som spelade en absolut femstjärnig match mot Bonfré och Stjern. Ja,
som jag tycker var en av de bästa matcher jag sett med svenska lag inblandade. Sen tycker jag båda svenska damlagen också var snudd på femstjärniga, särskilt efter förutsättningarna med Barre och Sofia. Att det är inte så länge sedan som Sofia Arvidsson i princip kunde vandra hem ett SM-guld. Idag är situationen en helt annan. Ja. Och nu har vi jätteduktiga tjejer och killar som, ja, men de kommer närmare och närmare och närmare, men det är givetvis fortfarande en bit kvar till Spanien, men jag tänker mer på andra länder, Portugal, Frankrike, Italien. Jag säger bara akta er för Sverige. Ja, bra analys där. Den här matchen då, Jonas Björkman som vi såg igår och Cayetano här i bild, fick stryk i år. Analys på den matchen. Ja, det händer ju inte varje år. Nej, att de förlorar inte varje år. Att de förlorar mot svensk lag. Nej. Och det är ju en känsla jag har att de går igenom en jobbig period som par. Alltså det är inte, de utstrålar inte samma sak som de har gjort så ofta, utan det knorrar lite där. Det är min känsla. Cayetanos insats då? Ja, jag tycker att Cayetano, han har ju haft problem med en höft. Och jag tycker mig se att några av de där kilorna gick ner. Ja. Har kommit tillbaka, så det gör ju att han rör sig inte lika briljant som han gjorde under stora delar av förra säsongen, men ändå, det var vi inne på igår, han täcker mycket yta och så vidare, men det kan ju hända då att han blir lite trött och sådär, man vet inte. Sen lite, hans spel blir lite bortplockat med den här långsammare banan, långsammare bollar. Oh ja, Cayetano lever mycket på sin smash och gynnas inte av att det är svårt att kicka ut bollen, absolut inte. Nej, för som vi sa förra matchen vi sände han här nere i Göteborg, så var han omutlig i overhead-spelet. Ja. Det spelar liksom ingen roll vad Pablo Figueroa och John Larsson kastade åt han då. Det är allt smällde ut. Nej, precis. Men vi är med i chatten nu i alla fall via mobil. Ja, det är bra. Det är bra. Det blir roligt tycker jag att se Johan Brunström mot det här motståndet. Jag tycker att Johan Brunström är vår fjärde, femte bästa forehandspelare i Sverige, ungefär, ish. Kanske till och med trea. Och sen är Jonas Björkman har visat att han i sina bästa stunder kan pressa våra bästa svenskar. Inte minst på SM när han tog set av Kalle Knutsson och Danne Vindahl. Den enda som faktiskt gjorde det. Så fantastiskt. Jag tror nog att de kan göra en bra match. Med Big Bruno. Han är stor. Ja, Big Bruno. Han är stor. Nej, Björkman tyckte jag också, som vi sa, de har ju fantastiska handleder, båda de här herrarna. Och Björkman visade prov på bra slägga igår också. Ja då. Filip Ägen säger, se om Kaja vaknat vid den här tiden. Han är ju inte så jätteförtjust i tidiga matcher. Han är ju spanjor. Ja, de har ju tagit kliv upp i sängen nu. Nej då. De är superprofessionella, de här grabbarna som är på banan, så det är inga konstigheter alls. Nej, och ska man spela SPT och sådär, man måste kunna spela alla tider. Ja. För att inte tala om VPT-kval. Jag tycker det ser bra och fokuserat ut på inbollningen. Absolut. Det är klart att Kai och Simon var rejält stukade igår. De hade inte budgeterat med att spela. Nej, de var nog väldigt, väldigt säkra och sugna på att få spela en final mot Miguel Yangas och Ivan Ramirez. Men nu var det inte så. Jo, det blir ju så. Ja, det blir ju så. Men du förstår vad jag menar. Och då gäller det att försöka tända om och fokusera om och sådär. Och gå in och spela en match där de egentligen inte har någonting att vinna, men väldigt mycket att förlora. Och det vet vi ju alla som håller på med idrott, att det är en otacksam uppgift. Ja. Är de... Men man kan väl säga, vilken dag som helst så ska de vinna den här i två raka sätt. Ja, två raka, ja, det ska de ju också. Och framförallt ska de vinna åtminstone 19 gånger av 20. Ja.
får se. Jag kan ju tänka mig att vi såg det här gå. Brunström och Björkman var taggad, försökte peppa varandra. De var lite besvikna, ja, tror jag, att de inte... att de inte vågade lugna ner tempot. Jag pratade med Björkman som jag sa tidigare i morse. Det är lätt att sitta och analysera från sidan vad de skulle ha gjort. Men där ute så... vad de än hittar på så fanns det ett motvapen som de inte hade svar på. Exakt, det var det jag hade tänkt komma till. Fanns liksom de ingenting. De hade nog kunnat hitta på vad som helst. Men de unga spanjorerna, ja, hade haft ett svar på det också. Spanjorerna hade vinkelpass, slipar, gångar. De hade allt i verktygslådan. Ja, Björkman och stackars Brunström kom in med spik och hammare. Räckte inte. Nej. Jag pratade om, de har en coach med sig, Björkman Brunström, som där har vi Joel Christensen, och han förde ju noggrann statistik igår. Mm. Och han sa att Björkman och Brunström missade 2 serveturer på hela matchen. Det var Brunström. Björkman hade 0. Ja. De hade 5 missade första servar på hela matchen. Då har man alltså ändå gett sig själv så bra förutsättningar som det bara går att försöka göra någonting av det. Ja. Men ändå var de maktlösa. Ja. För annars, första matchen var vi lite förvånade över att det var väldigt mycket serveretursmissar. Både från Bonfria och Stjärn, och även Rocafort och Vasquez tappade en hel del. Delvis beroende på väldigt, väldigt bra servar, men returer ska in, så är det bara. Så är det. Oj, jag tror banhjulet ligger efter jämfört med bilden, eller bara jag, säger en av tittarna. Ja, det får vi hoppas att det... Prova starta om streamen, det är mitt första råd. Ja. Stäng av streamen och starta om den. Ibland blir det att det bara... Alternativ 2, köp ny TV. Köp bil. Gå in. Ja, jag hoppas att... jag vill inte ha några sådana där grejer nu på morgon. Morgonkvisten. Ja, Cayetano Rocafort i bild. Ja. Let's go, guys. Då börjar vi. Johan Brunström. Big Bruno börjar surva. Ska vi se om vi snabbt kan analysera oss till en försvarstaktik hos Simon och Kaje. Mycket lobbar kommer den att bli i varje fall. Mm. Eftersom banan är långsam. Och då blir det intressant. Lite porträtt går av tjejerna. Mm. Den är lång. Den är lång. Det är intressant att se om de lobbar, om Simon kommer ligga kvar i sitt hörn eller om han som igår kommer kliva fram mycket. 2 missade overheads av Björkman. Mm. Kan ju utan keps. Då sätter jag pengarna på ett Brysselsteg då. Ja. Ja, ljudet ligger inte efter. Ni kan ta det. Tack. Tack. Så hörde att jag zonade ut ett tag. Ja, man blir bara kolla på tiltad. För inte. Sen skulle jag se om jag såg den där serven. Så. Perfekt. Jag tror att det är Ankan som säger att perfekt ljud i Luleå. Härligt. I Luleå är det alltid perfekt ljud. Även när det är dåligt. Ja, jättebra lobb av Simon. Fin lobb av Simon. Och jag tycker mig har sett det där nu med Brunström. Att när lobbarna blir över 10 meter höga, då tycker han det är obehagligt. Ja, det såg passivt ut. I får de en till sån där påse? Åh. Vi får ett break direkt. Och det tror de är riktigt irriterade över, Brunström och Björkman. Det var egna missar. Slarvigt break kan man säga. 3 missade overheads. Ganska enkla. Den sista är väl också lite dialogmiss kan man väl sätta den här på. Även om just hyllade det där slaget igår, ner mot mitten. Oh, Björkmans händer alltså. Ja, Brunis. Och Brunis Vibora. En av Sveriges bästa Viboras, definitivt. Den är brun och tung.
tror att vi kommer att se likvärdig matchbild som igår? Nej. Jag tror... Nej, jag har svårt att säga att det här blir en 3 timmars rysare. Nej, jag tänkte mer på Björkman-matchen. Jaha! Ja. Nej, det tänkte jag också, men jag tror att de kommer att stå emot lite bättre idag. Ja. Det är mer en paddel som de är van vid. Ja. Att möta två sådana underbarn, då händer det otäcka saker hela tiden. Drömde mardrömmar av Björkman kanske. Härlig vinkel av Caetano. Ja, jag älskar att någon spansk spelare skrev att Björkman och Brunström var noob. Noob. Då har man, man lite innanför bältet kan jag säga. Ja, men i spanska måttmätt kanske är så. Ja. Och det är ju sådana där detaljer som spanjorerna ser. Ja. Att hård volley mot mitten och Bruno och Björkman hinner inte med att försvara. Nej, jag tänkte säga en spanjor skickar upp den där igen kanske. 8-10 meter. Så kan ni idag också tittare se att Bruno och Björkman kör den här tennisvarianten att det är inte han som servar som bestämmer var serven ska placeras. Utan det går. Ja, det är medspelaren. Och är ni då riktigt vaksamma så kan ni då se var medspelaren pekar så kommer serven att gå i den riktningen. Ja, de ser bestämda ut. Det är som att de vill göra ett statement. Va? Ja. Det ni såg igår, det var inte vi. Nej, fullständigt. De var ju jättebesviken. Det får man vara. Ja. Men nu står de på banan här. Vi är nöjd. Alla är nöjd. Revansch. Nej, det går inte att ta den där biborna. Nej, det är helt galen. Helt galen. Den bara rullar efter vägarna. När blev Kaje blond? Ja, han var i veckan. Cayetano Andersson. Han var i Göteborg och friserade sig. Smart ändå. Fan, slita. Vamos! Por cuatro! Audi cuatro! Audi cuatro! En av dina 5 spanska glosor. Ja. Det är härligt. Titta. Nej, jag tänkte på frukosten i morse när de kommer hela gänget så blir man sugen att plugga lite spanska. Ni såg bild. RS. Finns lite kvar, lager kvar tror jag. In och bomba på. Det är sista dagen idag när jag har chans på det där. Ja, lägg upp den. Ja. Glöm inte det här. Studio Paddel 30 är koden. Och vi ser att många är inne på Google och söker rabattkod Studio Paddel RS Paddel. Det är lite intressant. Ja. Morse kanske kan lägga upp den där. Ja, lägg upp den där. Pusha på den lite grann, Morse. Studio Paddel 30. Och för guds skull, Niklas. Paddelbox som är våran bollsponsor. Ja. Där kan du gå in och starta upp en prenumeration eller gå in och shoppa. De har ju en vanlig shop också med väskor, bollrör. Där har ni 50% rabatt om ni använder Studio Paddel 15. Vill ni prenumerera, då kör ni kod HAXE. Skönt, HAXE. Yes. Åkansson är tillbaka. Ja, det är fantastiskt. Nu vet man att Vindahl sitter hemma. Och framförallt så... You can take that one, Håkansson, if you want. Ja, okej. Okay. Thank you. Nej, riktigt bra. Nej, så vi vet att Vindahl kommer sitta och beställa bollar. Och framförallt så var jag så glad igår när man kom hem till hotellet och ser att vi har fått ett litet mess från vår stora favorit, Schlüter. Ja. Schlütern var upprörd att inte streamen var igång i tid. Han bara, vad är streamen? Jag vill ju smäge. Schlüter, en av våra favoriter här i studiepadden. Det finns många. Ja. 3-0 har de sprungit fram till Rocafort och Vasquez. Den där är inne. Fin lobby igen. Jonas. Inne och fördärvar. Ja. Och det är många missade overheads från Björkman. Så här långt. Det är ju riktigt. Riktigt fin takhöjd när man sitter här och ser det live.
Max. Inte bara bollpojke idag utan även Coca-Cola Zero-pojke är till studion. Barnbarn till Rickard. Simon piskar ner. Får betalt. Oj. Ja, det blir han lite hög Simon, men det är en svår boll. Men då... det där kan de. Ja, jag tänkte säga mot tennisspelare, då ska det inte vara en millimeter ovanför nätkanten när vi spelar. Och ett av mina favoritslag i padden. En bedövning. Ja. Så, nu är chatten igång. Titta på... Kaj lägger den på utsidan av Björkman. Björkman har inte en aning om att det där slaget kan komma. Samtidigt är, han får så mycket tid. Han har alla vinklar i världen att välja på därifrån. Helt sant. Oj. Ja. Håkan är snart beredd att ändra uppfattning. Att Kaj och Simon ser så bra ut att det här verkligen... kan bli en överkörning. Ja. De är i chock, Björkman och Brunström. Älskar ändå att de vill ju... De går inte hit och spelar en morgonmatch bara för lite livestream. Nej. Utan de gör sitt yppersta, men... Oh. Kaje! Ja, det är otroligt. De möter Sveriges bästa lag som verkligen vill bevisa någonting. Och då blir det inte lätt. Ja. Jonas Björkman. Ja, vackert. Ja. Kika först på den här tycker jag. Caetano hinner den där, springer ut. Ja, vackert. Aj. Oh, försöker en liten Chiquita. Ja, många frågor. Vart Danne är någonstans? Danne är hemma att championssoppa har vi sagt. Ja. Men Danne kan vi säkert... På gymmet ska jag tippa att Danne... Vi kan 100% säkerställa att Danne Vindahl kommer vara med i vårt nästa event. Det kan jag garantera. Oj. Där läser... Rockafort. Innan Jonas hade börjat skriva dikten så hade Rockafort läst den. Så jag kommer uppsmygan så här. Oli. Ja, vadå Håkansson? Vadå chock? Det är ju Björkman och Brunström som missar. Ja, men det beror ofta på att man är i en stress. I en chock. Det är en tempochock. Det är... Kaja. Ola Nilsson, lång lunch igår, lång frukost idag. Se fram emot en lång middag. Ja, hela paketet får du idag. Ola har insett vad livet går ut på. Ja, bra jobbat. Om Brunström om de orkar hålla tålamod nu, Björkman och Brunström när de... Nej. Ah. De bara väntar som en... en jädda. Tills smörten är på rätt ställe, då smäller det. Sen är det så lätt att... Det tyckte jag man såg igår, framförallt från Brunström, när man inte får ut igen så blir det hårdare istället för att man orkar hålla tålamod. Mm. Lika. Ja, vi är nästan uppe i 3000 live-tittare i alla fall. Roligt. God morgon, ja. God morgon Sverige. God morgon Sverige. Roligt. Har vi Maria på tråden också, Niklas? Är hon vaken? Yes. Ska se om vi hör hon lite här. Ja, Bruno. Och det är jobbiga bollar. Och han är lång, han är stor, men han hinner. Jobba med tillbaks igen. Han får till en bra lobb där också. Åh, vad de plågar dem. Oj, vad de plågar dem. Ja, det, nu är det. Ja, men det är ju bragdvarning på det här
försvarsspelet. Oh. Oj, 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 oj! Sitta alltså och lyssna in lite nu på Maria Vakonig som kör på vår spanska stream. Hon är inne på en djup analys av Johan Brunström. Ja, ja. Så vill ni... Och de får gamet, vad skönt. De är på tavlan. De är på tavlan. Och de förtjänar det verkligen. Oj, otrolig poäng när vi är 40 lika. Just nu stötsar Lucia Science förbi studion. Ja. Ja. Det är också surrealistiskt. Ja. Ja, jag tycker det är alltid lika häftigt när man är, har med världspadden att göra. Mm. Det är ju att vilka är trevligast, vilka är mest ödmjuka, vilka är mest tacksamma. Ja, det är de största stjärnorna. De största stjärnorna. Ja, det är otroligt. Ja, det är familjärt fortfarande i padden världen över. Det märker man på inte. På de flesta ställena är det så. Ja. Alltid, du kan liksom inte hålla det. Du kan inte göra. Du kan inte bjussa på den. Du måste. Nej, jag kan inte. Nej, det är någon bitterhet som ska ut ändå. Det är helt makalöst. Jag är inte bitter. Nej, men nej, det är häftigt. Fascinerande går när de gled in när hela gänget 10 minuter innan matchstart. Efter 30 timmars resa. Ja. Och bara garva och vara så tacksam och glada för att de fick vara här och lira och visa upp sig. Så att, superhäftigt. Ja. Ja, försöker Vasquez servar. Tutsa igång sen. Den sitter. Brunström. Kolla den här servituren. Kaje försöker bryta in i mitten. Ja. Det skulle han inte ha gjort. Och den är ut. Fyra unforced arrows i samma game av Kaje. Han är ur balans. Ah, jag tror att han var lite nyvaken. Ja, det tror jag. Bra servar, som vi sa igår. Det såg vi igår, ja, många gånger. En av Sveriges bästa servar. Kanske den allra bästa. Björkman hade alltså noll returmissar igår. Noll. Det är bra. Nej, jag kommer inte över. Ja. Ja, men den där Viboran är ju brutal. Och så kommer han som Big Bruno. Ja, jag hade klivit av banan. Den har du, Jonas. Ja, Simon. Ja. Ja, mina damer och herrar, har PDL-laget nu kom in i det här? Du menar studiopaddellaget? Studiopaddellaget. Ibland kan det vara så att det blir en liten tempochock och sen det tar några game. Vad står det, Håkansson? Sitter på jobbet med en gukup kaffe, sol utanför och med er i bakgrunden. En bra lördag med andra ord. Toppen stream. Vamos. Vamos, venga. Ja, bra försvar av Simon. Det var ett tag sedan det kom en error från Björkman och Brunström. Så de är inne här nu. Den är så hård. Ja. Simon var lite vilse i pannkakan när han sprang och snurrade samtidigt. Ja, annars hade han nog, han har kommit rätt den där, han har fått chansen på den där. Den är inte tillräckligt bra för att den ska... Ja, den är ju tillräckligt bra tydligen. Mm. Som det blir poäng. Men på en snabb bana hade den där bollen varit långt, långt utanför banan. Men här suger det fast. Det är svårt att få ut bollarna. Då är det tålamod och placering som gäller. Och
och det är lätt att bli utkontrad. Det är så lätt att bli utkontrad när du går för smashen, och det är det som händer här. Helt fel läge av Jonas Björkman att gå för en hård smash. Han är för långt bak i banan. Och där är han skoningslös. Ja, verkligen. Ja, men där får Bruno stå 2 meter längre in i banan. Då biter det bra. Sa han en jäkla slägg? Ja. Monstersläng. Se vad han pekar. Glas tycker jag såg ut som. Åh, delikatess där. Ja, psykar ner Brunström med den. Lobb mellan sina ben här. Kommer serv mot mitten. Lägga lobbar. Bra lobba Björkman. Han fick gå djupt, djupt, djupt. Och volley. Ja, tjusigt. Det är nästan Brysselstegs läge på den. Den är perfekt. Det där är roligt att en server kan säga nej. Jag hoppas det hörs hem. Lite kul. Ja. Björkman, 2 gånger underkände Björkman Brunströms pekning. Bra. Åh, Simon Vasquez. Jag höll på att träffa sin poddkompis. Ja, där hade Patrik Persson kunnat stryka med. Det hade blivit proffset och den blinda. Ja, det är tufft för Patrik i studiepadden sen. Först så blir han ignorerad av John Larsson, som lämnar fistbumpen hängande och nu försöker Simon skjuta ner honom. Ja. Nej, det kanske behövde content till nästa veckas podd. Kan de ta upp. Smart Björkman. Ja. Ja, och skickligt. Tack så mycket. Här ser vi och grym underhållningen suverän produktion. McLaren 73. Tack för donationen. Tack, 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 tack. Jag blir så glad när folk skriver sådana saker. Ja. Att de är nöjda med sändningen. Ja, sen skulle vi nästan ha ägnat ett helt uppsnack mot att ta in eller visa upp alla titta eller skärmdumpa från Instagram och skärmbilder. Vi får 4-3. Det är match. Ja. Det är match. Tog en stund för dem att hitta rätt i det här, men nu är det match. 4-0 har blivit 4-3. Ja, Sterisol har varit här och hjälpt till att hygiensäkra anläggningen. Och de kan ni, alla hallägare som känner att ni behöver hjälp i de här tiderna som vi tyvärr är inne i. Ni kan kontakta Sterisol för att få lite hjälp. Sätta upp hållare runt om i hallen och de gör så gott de kan för att göra det så säkert som möjligt för alla som vill vara i er hall. Paddelakustik är med oss här också som partner och de kan också ta kontakt med om ni vill få en trevligare ljudmiljö i er hall eller kanske bara ett helt nytt utseende som jag tycker nästan är mest fascinerande när jag ser de här 2 bilderna som jag pratade om igår, att det går verkligen att förändra ett hallsintryck genom att jobba. Men ta kontakt med Paddelakustik så hjälper de med kostnadsfri rådgivning. Vi såg ju i chatten igår vilken enorm tryck det var från tittarna där de tyckte att det var fullständigt katastrof. Frågade om hemmahallar. Så Paddelakustik har det de gör. De har fått mycket leads kan man säga. Nej, men jag tror att det är
ingenting man tänkte på när man började bomba upp pallar här i Sverige. Ja, och så har vi Championship-bollen. Ja, som kommer i maj. Synd att vädret ställde till det för oss att vi inte fick hit den. Vet att RS var sugna på att få höra spelarnas ärliga bedömning om den nya bollen som är framtagen för att vara just snabbare och mer toranpassad. Vad som du och jag sa, Norton, att då kommer den ju gå hem i stugorna, för alla har ju hybris och ska såklart ha den snabbaste bollen som finns, den hårdaste. Oj, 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 oj. Det är bra. Kaje. Pajada. Ja, Håkansson. Mm. Är det blonda håret slutet på Kaja och Simons kraftiga duo? Nej. Sitter i håret. Nej. Vad heter han? Simpson? Ja, Samson. Samson. Simpson, det var Homer. Homer, ja. Samson. Nej, om du sitter i håret, då är det kört för er grabbar. Ja. Då är den karriär slut. Håkansson, min karriär var slut innan den började. Ja, ett error av Björkman gör att det blir 5-3 på resultattavlan. Det var skönt för dem att få ett ganska enkelt game där, när de hade tappat sitt stora övertag. Ja, Simon är där och klappar om Kaje lite. Ja, fint försvarsspel. Ja, mer med ursäkt. Jag undrar om Brunström och Björkman, som har tävlat på högsta världsnivå i tennis, har lite svårt att hantera att Cayetano håller på att slå några bollar mellan sina ben och sådär. En tennisspelare skulle lätt kunna tycka att det är lite disrespect. Ja, du kommer få höra det i pausen här. Vi har ju Jonas Björkman, vi har intervjuat han. Mm. Ska se om vi kan ta fram den så fort det blir setpaus för att höra vad han tycker. Vilken räddning av Brunström, för det var ingen bra boll av Björkman. Åh, synd. Så kommer det sådär enkel igen. Ja, det här är ju Studio Padel Klassisk. Tack så mycket, Kamilski. Tack för en grym underhållning. Kungsbacka ligger dock inte i samma län som Göteborg. Nej. För en norrlänning är detta Göteborg. Nej, men vi har ju slaktat så många geografiska punkter här i Sverige. Och, nej, vi ber om ursäkt. Ja. Och tackar för att ni utbildar oss. Ja, fint. Ja. Men det är ju så att Carolina Navarro Björk tror ju att hon är i Göteborg. Så vi vill gärna... Vi vill inte ta bort den här föreställningen från Carolina. Fast den bästa, den sjukaste slakten man någonsin gjort, det var ändå 5 Open. Rissaliti. Vi uttalade det som finsk, men hon var italiensk eller någonting. Tack för berömmet. Ja. Jag är dock italiensk. Ja. Kaje plågar Jonas några gånger om. Liten setboll. Är det här? Ja. Den är lång, va? Den är lång. Den behöver väl inte ta repris på. Alltså den där Viboran. Fantastiskt. Ja, nu vågar han säga att den är bäst i Sverige. Oj. Stora ord. Ja. Men när han får ställa in fötterna rätt och träffa bollen framför sig, då är det klart. Ofta är det klart. Ja. Ja.
Ja, nära. Close call. Ja, de håller liv i setet. Det är 5-4. De har en sista chans här att breaka tillbaka i första set. Och spela klart bättre. Oh ja. Det är en helt annan kamp om bollarna nu än i början av setet när det var mycket unforced errors. Det kan vara lite otäckt det där att segla iväg en ledning som Kai och Simon gjorde och gå upp till 4-0. Men egentligen inte för att de spelade helt fantastiskt utan mycket var på grund av unforced errors. Ja. Och när de missarna upphör så kan man ha invaggats i någon falsk trygghet att man är mycket bättre motståndarna. Ja. Jag måste säga, är det någon som har en fantastiskt bra humor fast man kan inte tro det? Det är ju Sofie Arvidsson. Ja. Jag sitter och läser här på Facebook. Barre brukar klaga på mig att jag aldrig pratar när vi spelar. Kritiken är befogad. Dock måste jag ifrågasätta fröken Soleimani under gårdagens match. Flera gånger när jag blev överlobbad. Eli är bak. Till slut var jag tvungen att meddela Barre en sak. Ingen av våra motståndare heter Eli. I världsklass. Ja, det är, ja, hennes humor är också världsklass. Ja. Ja. Superservan Simon ska serva för set. Jag får med att Sofia berättade en gång när hon hade spelat med Dani Diaz. Om det var nere i Spanien och Dani försökte som träna in där att man ska prata på banan. Ja. Och så när Dani blev överlobbad så ville han ha information. Så han sa, Sofia, var är de? Och hon svarade, där är de. Magiskt. Ja. Ja, tung. Tung bandage av Simon. Alltså jag tycker Simon har spelat bra. Spelade bra igår. Igår alltså. Ja, men det är både och. Ja. Det är både och. Han gör många bra saker, men sen är det också små misstag som att bollarna är inte någon bra placerade. Ja. Och så där. Oj. Svar på tal. Läser den där. Om Jonas gav information att Simon kommer, då är det Brunströms fel. Annars är det Jonas fel. Oh. Svara tillbaka. Alltså. Ja. Får vi en repris på den där. Det här är alltså Jonas Björkman var världens bästa tennisspelare i dubbel. Och här ser vi lite varför. Vilken handling. Ja. Och en till. De har ett litet hugg. Den vinklingen. På en setboll. Ja. För det är ingen dålig dropp av Björk. Kika på den där. Men vinkeln av Caetano här är ju... Ja, det där är... Magnifikt. Det är världsklass är ett ord vi ofta missbrukar, men det där är världsklass. Har vi filmen laddad, Niklas? Vi fick ju som sagt en... Ja, fast Björkmans film hittade jag inte. Det dock. Gjorde du inte. Nej, Caetano vet jag. den körde vi igår. Den körde vi igår. Nej, men den ska ha kommit. Den ska ha kommit. Kanske till dig då? Nej, den har kommit till våran mail. du måste leta fram den i sådana fall. Har vi någon annan intervju som vi kan lägga in? För vi har ju gjort många intervjuer. Så. Ja. Mm. Du vill helst ta en intervju nu prompt utav mig. Ja. Det är nu man vill se den. Ja, fast men de här är redan inne på. Du får helt enkelt leta fram dem. Ja, men de är skickade med Jonas Björkman, det vet jag. Ja, då får du leta fram dem igen när Nordin. Ja. Tror att det hade fått tufft att hinna med utan de där filmerna på de här minuterna som grabbarna tog på sig. Ja, jag hoppas verkligen att någon där ute tog en förlaget igår och köpte en nästan ny Volvo från bilbolaget i Sundsvall. Bilbolaget.nu. Nybilsgaranti är det på deras begagnat, vad heter det, Volvo Select va? Ja, Volvo Select. Våran förra Studio Paddelbil gick iväg jättesnabbt. Ja. Så det är jättekul. Man får en fantastisk bil till fantastiskt bra kurs.
6-4 i första alltså, Håkansson. Mm. Efter ledning, vad sa vi? 4-0? Jajamän. Men de gjorde set av det. Och precis som i första set så börjar Johan Brunström att serva. Det blev ju bruten direkt då i första set. Ska vi se om de kan göra det bättre nu. Ut ur buren. Jajamän, det går. Det visar inte minst Amanda Girudo. Ja, det är ingen dålig smash. Nej, det är en jättebra smash. Björkman. Pang. Vackert, 15-0. Djup bra serv av Brunström, men ändå är ju Cayetano väldigt besviken på sig själv. En till dålig retur. Tre dåliga returer. Enkelt game. Snudd på, han vaskade den sista. Ja. För att få börja om snabbt med ett nytt game. Joel Christensen delar nu ut lite råd, vilket är djupt olagligt efter ett game. Ja. Kajer plockar fram en ny spade, ser jag i alla fall. Byter vapen mitt i matchen. Ja, man sa att han skulle testa lite spadar idag faktiskt. Okej. Ja. Prototyper. Säkerligen. Mm. Ta fram en ny modell. Sånt här brukar ju hypa upp intresset. Såg vi om inte minst när Pablo Figueroa körde ett obrandat racket sist. Alltså den... Bandeschen och Simon är stenhård. Brunström tar den på halvvolley. Ja. Niklas, vad är det man ska göra då om man ska följa Studio Padel framöver också? Ja, det, man ska såklart in och subscriba, prenumerera. Nordin är besviken här, det är inte grafikbild. Ja. Den sitter. Volleykonstnärer. Inne! Simon. Ah, bra, Simon. Ja, han lyder instruktionerna för av Cayetano där att spela ner på Björkman, och då gör han det, och så kommer han få han tillräckligt tätt för belöningen sedare längre fram i nät. Simon har ju också väldigt bra löd. Explosiv. Plågar om Brunström. Han garvar. Titta på den här sekvensen, han får slita här Brunström. Ja, han garvar. Han är väldigt bra på mycket, Bruno, men just det här att snurra snabbt med den där långa kroppen, det är inte lätt. Så där ja. Adios. Porr. En quattro. Får vi lite hälsningar från hello everyone från Almeria, Spain. Vamos. Hola. Oj, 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 oj. Hola Ismael, we got a broadcast in Spanish as well. Yeah, same chat. Yeah, it is. Yep. Vad betyder oj, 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 oj? No sé. No sé. No sé.
Det är roligt när de ska skriva ha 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 på spanska. Så skriver de ja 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 ja. Klassiskt spanskt. Tog vi tag i man funderade ut den. Ja, du har den. Läcker lobb. Brunis. Ja, Simon han storspelar, säger Micke Fröjd. Ja, jag håller med. Lite instruktioner av Björkman här, Brunström. Ser du, vart har vi den? Där kanske? Ja. Jonas, Jonas, Jonas. Försöker. Ja, det går ju bra det här ändå, men... Bra jobbat, grabbar. Den där smashen måste Jonas Björkman slå por quattro. Den ska ut ur buren. Vi måste nästan lägga in en framöver här måste vi lägga in en gif-bild med en gammal quattro. Den här ska ju bara bort, men så vevar han i baklaset. Ja, och Kai försöker leka ut den. Det är så långsamt här så man får alltid chansen. Ja, flera tittare här från Almeira i Spanien. Heter Almeira. Ja, det gör det säkert. Inte Almeria. Kan vara det också. Nej, det är inte samma chatt meddelar morsen. Nej, det är inte det. Jag är ganska säker. Aha. Nej, de tuggar på spanska. Nej, jag gör det. Ja. Så de har som en egen community där, kan man säga. Det kan man lugnt säga. Läckert. Skulle såklart haft... Maria kunde få ta del av den. Jag vet inte om hon gör det. Hon är superproffsig för övrigt. Ja, där ligger vi i lä. Ja. När det gäller... Hon satt ju för övrigt och kommenterade... Spanska mästerskapen. Det gjorde inte vi. Nej, det gjorde vi inte. Ja, vilken... Ja, hon är fantastisk. Ja. När vi sitter och äter baguette och går runt och gör research och frågar ut spelarna om detaljer. Och, och då tar vi en kopp kaffe istället. Ja. Cortado. Galler är aldrig du fel. Du ser Pablo inne också. Vad fan, har Kaja snott mitt rack? Ja, så kan det vara. Vi rekommenderar alla tittare gå in och följ Pablo Figueroa på Instagram. Ja, ja, en blivande influencer. Ja, deluxe. Hela Paddelsverige undrar vilket rack han kommer spela med. Ja, det hela... Det ska vi släppa snart. Ja, jag fick någon mail om det. Oh, Björkman. Nej, så att följ Pablo på Instagram. Ja, ett av dem. Smartaste dragen var vår närmaste utpannade att komma in med ett obrandat rack. Ja. Starta en sjuk hype då. Så innan följer Pablo får vi se om han, vad det blir för något. Ja. Sen kan jag rekommendera att The Show finns också på Instagram. Ja, det gör han faktiskt. Ja. Följs, hade bara en följare. Det nej, han hade 13 följare. Ja. Bland annat... Ja, han är ju inte den här mest internetkunnig. Vi ska kolla vad han heter, The Show på... Men han har en föredömlig bild där nu på Joel Christensen som... Edlund, gå in och följ Edlund 283. Just det, 20 följare. Ett inlägg har han gjort i alla fall. Ett inlägg. Då borde vi få upp det till 200. Ja, det tycker jag. In och följ Edlund. Sätt press på han måste börja bli bättre för att skapa content. Han är inte ett varumärke, Studio Paddel tar hand om. Ja. Då kan man inte ligga där med ett inlägg. Nej, det går inte. Ska följa Edlunds flöde här. Det är Show alltså, mina damer och herrar. Ja, glöm inte att han har ju tunda Ian Wright. Här ser vi spanjorskergänget, spanjorskerna. Är i hallen och tar en morgonkaffe. Ja, och det är så kul att prata med Carolina Navarro. Det är alltså Show har fått en följare till, titta. Patty Jagono, Virginia Riera. Virginia. Riera och Carolina som sitter där, va? Ja.
Vilken retur av Johan Brunström. Lite flyt, men ändå. Otroligt. Show har fått 15 nya följare. Nu rasslar det. Ja, han är helt nöjd. Oj. Ja, det ska upp i 200. Ja, in sändningen är slut. Ja, in och följ. 35 har han nu. In och följ. Ja, det bara rasslar. Edlund 283. Sveriges... Edlund 283. Ja. In och följ. The show. The show, mina damer. Den behöver inte Kaje gör något barmhärtighetsavslut på, utan den stannar i nätet. De behövde den poängen, annars hade det varit 0-40. Glas. Ja, för er som inte känner det show så är han studiopaddels allt i allo. Taxichaufför, kameraman. Ja. Ah, 15-40. 43 följer han. Man blir glad. Ja, underbart tittarna. Så där ja. Bara bing. En por. Quattro. Quattro. Kaje, läser den där serven igen. Eller serven, returen. Vi har vår... Alfred Monsell, en av våra bollpojkar här idag. Ja, han har ju alltid perfekt stuk på kepsen. Ja, det är flawless. Åh, Jonas Björkman! Det här måste jag säga... Den gamla världsettan i tennisdubbel. Åh, herregud vad snyggt. Niklas, vi har faktiskt passerat 13 000 prenumeranter på YouTube. Och det är utan grafiken. Ja, det är faktiskt utan... Du kanske har varit uppe 15 med den. Ja, minst. Tack alla som följer. Ni gör själva en tjänst att inte missa sändningarna framöver heller. Det är något att följa. Ja. Oh. Ja, vad bra släppt. Bra släppt där av Brunes. Ja. 60 följare på showen. Ja. Vi måste nå 200 på show. Det är han värd. Edlund 283 på Instagram. Vi har ju redan tripple. Ja. Och nu mer än det. Det är bara, oj. Titta, hörde Kaje prata om att det var nära att slå sönder det snart. Oj. Vad hände? Vad hände? Vad hände? Vad hände? Slog i knät. Stuka för... foten. Ja. Har vi någon linda eller någonting? Ja, vi ska se om... Ja. Det här är ju ändå grabbar som är hyfsat vana vid idrottsskador. Ja. Så Jonas kan nog... på några sekunder avgör om man kan fortsätta det här eller inte. Går att få in vad som händer. Ja, hoppas han är okej. Okay. Han har ju ändå tagit en säsong på Let's Dance. Ja. Ja, 2015 var det som Jonas Björkman gjorde nationell succé som dansare. Vet du hur jag vet det? Nej. Det var nämligen samma år som Måns Zelmerlöw vann Eurovision med Heroes. Aha. Och det var samma år som de lanserade PDL. Så de hade hyfsat flyt med bra timing. Han kör på. Ja. Segt virke. Bra släppt. 40-15. Vad är vi uppe i? 70 följer du. Ja, 70 följare på det show. Han förtjänar 10 000 tycker jag. Ja, där vill han gå mot galler. Blir lite snål i vinkeln. Men jag tycker just på de här långsamma banorna så tycker jag att det är ett jättebra val i overheaden att söka sidväg galler. Titta Jonas. Ser jag redan igen, där kliver han in i glaset. Landar liksom efter sin... Ja. Mm. Ja,
Jag träffade förresten Baharak Soleimani på frukosten. Mm. Och hon hade haft lite svårt att sova. Det var hyfsat adrenalinpåslag där. Men det var en lycklig tjej. Åh. Simon är så här demon på att ta de här alltså extremt små hårda bollarna. Ja. Men uppföljningen blir lite siss och där. Nej, men man kan få den i galler. Och... Ja, men det är lite oturligt. Alltså, ja, det är bra krig att ta för den där. Fördel. Brunström Björkman. Ja, nu har de gjort den där på varandra. Kaja hade en exakt som på Jonas för ett par bollar sedan. Nu får han ge igen. Och de håller sin serv. Ja. Och det är upp till 4-1. Det går mot ett avgörande set. 75 följare på Edlund 283. Tittare för guds skull. Gå in på Instagram. Följ Edlund 283. Han är så värd. Han skjutsar oss i alla riktningar. Ja, och han är i kamerabild nu. Ja. Kopplar över till showcam. Det är han som nu filmar Simon och Cayetano. Ja. Och han står upp hela dagen. Hela dagarna står han upp nu och filmar. Ja, det är otroligt. Ja. Med en sån här, vad heter de där som man går om? Ja, alltså det, ja, den har ju vaskat lite. Ja, han har ju vaskat det. Det var ju därför jag var sen igår. Ja. För att han har ju en showcam-arm. Ja. Steadicam som han går omkring med. Men han hade en uppgift. Håll reda på armen. Ja. Så, nu får han stå och handhålla. Men han ser ut att trivas med det. Ja, det gör han. Men jag saknar västen. Mm, det gör man. Det är inte riktigt The Show utan väst. Ja. Ni är ju båda ganska fladdriga. Så att det känns skönt att The Show står för en stabilitet i produktionen. Så, ja, helt, det håller vi fullständigt med om. Ja. Ja, nu ska vi se. Kom igen nu. Ja, nu får de faktiskt tända till och sen Cayetano bytte racket så har det inte hänt många bra saker. Ja, Björkman. Jag kan inte förstå hur man kan hålla på och byta rack så där mitt under matcher. Alltså, jag tycker det är otroligt. Då har du inte sett mig spela. Jag tycker det är otroligt svårt. Nordin kan jag verka en hel serie. vänta ska vi se, nu får vi inte glömma bort vi har ju en vinnare va? Ja, Martin Högberg. Niklas kommer kontakta dig via e-post och ska vi försöka snurra på hjulet. Ja, snurra på hjulet direkt efter matchen här så att och Martin, om du är med och tittar, skriv gärna i chatten att du är standby så ska du få ett mail. Vackert, är det jättebra. Som händer? Vad är det som händer? Jonas Björkman, det där går ju inte. Panten. Ja, du ser bollarna bara fastnar. Ja, bra gjort. Det är ett bra läge, det är en bra träff i smashen, men det blir som att bollen blir som mattan blir som kardborreband. Ja. Får inte alls nå. Sprätter ingenting. Håkansson, det här kan bara du svara på. Kommer Edlund 283 posta grejer backstage, månne? Ja, det tror jag. Ja, han måste snäppa upp kontet produktionen. Ja. 5-1, Björkman servar för set. Oj. Ja. Snabba handleder. Lite Cayetano och magi där. Ja. Vackert, vackert, vackert. Björkman har börjat hitta fina vinklar. Får en spelare som Jonas Björkman bara lite tid på sig så kan han ju göra i princip vad som helst med racket och boll. Mm. 30-15. Två bollar från set. Mm.
Och jag undrar precis som igår lite hur det mås i det här laget Vasquez Rocafort. Det är inte samma kemi som jag tyckte de hade förra säsongen. Nej. Utan det är inte att de är och stöttar varann. Det är knappt de tittar på varann. De spelar just nu två singelmatcher lite. Och det är set. Ja, 6-1 där. Nu skulle jag vilja att The Show filmar in Vasquez och Rocafort. Ja, och det är så kul för han har ju snäcka i örat, Show, och sticker som ett litet skott bortöver. Ja. Rapp i steget. Nu ska vi se när han filmar in dem. Där har vi The Show. Där har vi här kommer han och vi går över till Show. Där har vi. Ska vi se om vi kan utläsa något av de här bilderna. Jag tror inte att det är så allvarligt egentligen. Jag tror att det handlar om att det är det bästa laget vi har i Sverige. Mm. Man kan inte alltid vara bäst. Det går inte. Man har dåliga dagar, dåliga tävlingar och så. De har ändå liksom varit nere i Helsingborg. De har spelat mycket med Paquito. Mm. Säkert fått mycket nya intryck efter de matcherna. Mm. Du vet ju själv, om man går har en träning med någon spanjorska eller spanjor så då är man ju helt värdelös. Mm. Jag undrar så här, lite så här, visst det vill ha en liten klapp, men nu när det är motigt, vem är då ledaren i laget? Ja. För på banan så ska det ju vara Cayetano, ingen snack, men nu sitter han Simon. Och ser ganska tom ut och det blir nästan upp till Simon nu att lyfta laget. Och jag tycker Simon Sundtal spelar väldigt bra padel. Ja. Ja, såg att Barre inne i hallen. Det är stort, men vad som kanske är ännu större är att Edlund 283 nu har 100 följare på Instagram. Vi går mot 200. Ja. Det är roligt. Vi har alltså fyrdubblat följarantalet. Och Barre is in the house. Ja, hon är taggad. Tjejerna är supertaggad. Det kommer bli en sjuhelsikes match mellan Barre och Sofia mot Anna. Och Amanda. Ja, det går förbi studion här. Ja, det är ju en tänkt SM-final kan man säga. Ja, det ska vara våra två bästa lag. Oh, jäklar. Och då är frågan, vilka leder matchen? Det är Björkman Brunsson. Ja, de leder nu matchen. Nätserv, va? Ja, jag tyckte också det. Nätserv. Visst, det är lite flyt, men den moven han gör där, Jonas Björkman, det är alla år som världsstjärna i tennis som ligger bakom den. Han bara utmanar Cayetano och den är ut. Ja. Det tar på serv. Jag vet inte. Jag ser inte för nätten. Ja. 15-30. Ja, det är otroliga grejer Björkman gör nu alltså. Hur han ens hinner ta den volleyn och får till en vinnande lob. Det är två breakbollar direkt. Nu är det skarpt läge, grabbar. Ja. Break direkt i tredje set. En otrolig scenförändring av den här matchen. Vi hade alltså Cayetano och Simon som gick upp till 4-0 i första set och det såg ut som en överkörning. Och sen kom Björkman och Brunström igång sakta men väldigt säkert och gjorde set av första set. Sen var det ju solklart andra set och fått en drömstart. Nu är det avgörande och intressant. Det är väl det kan vi lugnt säga. Vilket intressant läge. Vart ska det här ta vägen? Ja, det ser lite vi kan säga att energifattigt ut. Full fart
i chatten kan jag väl säga. Är det det? Vad ja, skriver spanska på? Spanska eller? Jag ser att du sitter med Google Translate. Ja, nej, men nu vill jag bara kolla. Från Spanien, Simon och Kaja är inte alls bekväma. Svårt att översätta vad det står där. Men de behöver komma igång i tredje. Nej, men nu kan vi läsa lite grann här. All credit till Simon som står ut med det här. Även om Kaja är på dåligt humör så ska det inte bli 6-1. Ja. Kaja, betongskor. Men herregud vad Björkman levererar. Det håller jag med ja, om. Ja, definitivt. Ja, 15 lika. För lika mycket som man är lite undrande över svensk paddels giganter så är jag lika imponerad av vad Björkman som vad han gör där alltså. Ja. Det är det ena klasslaget efter det andra och det kan ingen ta ifrån nej. Dem. De topplevererar idag. Och det är knutna nävar och det är vittring på absolut en av de största skrällarna på de senaste åren inom svensk paddel. Ja. Även om Brunström var i SM-final. Att han och Jonas Björkman ska slå Cayetano och Simon, det ska inte egentligen finnas på kartan. Men nu smäller. Ja, det är drömpaddel. Det är drömpaddel. Samtidigt är det svårt att se att de ska orka med två matcher idag, Simon ja. Och Kaja, om det ser ut så här. Halv syn på den. Ja, den har de. Men han är där nästan och hugger. Och de har alltså på de senaste 9 gamen så har de 8-1 ja. Nu, Björkman och Brunström. 8-1! Mot det lag som vann samtliga SPT-tävlingar förra säsongen. Den här är också skön. Sjukt nog följde jag show redan. Björkman ser skjutslag ut från Lars Petri Lundhäll. Jag måste också gå in och följa show. Ja. Ja, vilken press han får på sig nu att leverera. Står och skakar på huvudet här borta. Det är show. Uff, Vasquez piskar ner den där mot Brunström. Kan ge dem 40-15. Där var den 107:e följaren på The Show. El Amage! El Amage! Som betyder fejken. Och vet du var det uttrycket kommer ifrån, Edin? Nej! Tangon. Tangon? Ja. Det är ett fejksteg i tangon. Att man markerar ett steg men man tar det inte. Nej. Amage. Hur är det dina tango-skills annars, Håkansson? Du, ja. De är grym. Ja, de är, jag har ju gått tango-kurs. Ja, men visst har du lite tango-aura över det? Det kan man tango-aura? Och det är ju ja. Då den argentinska, eldiga, passionerade ja, varianten. Originalet. Inte den finska, svårmodiga, nej. Tungsinta varianten, utan jag vill helst ha en ros i munnen. Ja, eldigt. Ja, ja. Absolut. Jag ser ja. Det framför mig. Ja. Ja. Det är inte svårt att se. Nej. Nej. Nej, det kan ja. Vara någonting för kanske backstage-kontot Edlund, var det? 283. 283, kanske kan man hitta en Paso Doble eller en LD Tango från Håkai där så, i framtiden. Ja, med mycket Amage. Ja, ja. Fejksteg. Som är still och ja. Fejksteg. Bara. Vad ni ser nu, det är en serie Amage. Ja. Blickstill Håkansson. Ja, nej, han är ju fantastisk på just den här Amagen. Ja. Ser ni där? Överkroppen, ja. Men det kom inget slag. Och där kom det, han hotar bara. Ja, det är bra. 2-1. Då kör vi. Och Brunström tuggar i sig lite bar. Viktigt game nu. Nära. De försökte en taktik där att vi börjar lobba Jonas, men han har hittat tempo och tålmodigheten. Mm. Det kommer inga errors.
Och då blir det till slut istället Caetano som blir kort och så skickar han en retur och gör. Och ser, ja. Fin höjd. Jonas Björkman kämpar lite här. Och så missar han den. Mm. Simon försöker hålla upp. Bara ja, fokusera på sitt. Det kan man väl säga också att de får, att de får motstånd. Det kan vara någonting de behöver också. De hade det väldigt enkelt i fjol. Ja, inte en motgång. Nej. Och det är 3-1. Snabbt upp till 3-1. Ja. Ja, fint av Simon. Oj, oj, oj. Vilken volley. Det är dagens volley. Det spelar ingen roll vilka handleder man har. Den där går inte att göra någonting åt för Jonas Björkman. Ja, den är ut. Ja. Men det här kan vara det bästa jag någonsin sett Jonas Björkman spela paddel. Bra, Simon. Här kommer en bra fråga. Från, ska jag se om jag kan lägga in den här. Min sambo frågade sig hur era frugor kan vara nöjd med att allt resande. Ni gör ett grymt bra jobb i alla fall. Ja. Så jag, min sambo sitter och kollar, kan hon ju svara kanske i chatten vad hon tycker om allt resande. Jag vet ju att Niklas sambo är framförallt förtjust i att ha hela studion upplockad inför sändningarna i vardagsrummet. Det var en riktig... Ja. Och sen att jag sitter i telefon hemma dygnet runt. Ja, jo, det uppskattas. Tror jag i alla fall. Ja. Vill tro det i alla fall. Nej, vad gör vi inte för att sända bra paddel? Vi kan säga det. Halv ett är alltså tänkt att Barack och Sofia ska möta Amanda Irgo och Anna Åkerberg. Där var det som att Simon ville säga någonting. Ja. Det var hans game och det var bestämda volleys. Han var sheriffen. Och det, men de måste breaka. De måste breaka tillbaks för att inte förlora den här matchen. Håkansson, vad tycker du om det där? Läs frågan. Om nu en ålderman som Jonas Björkman skåpar ut den unga Sverige-eliten, så säger vi en del om nivån på padden i Sverige. Mm. Då, jag tror att det finns lite andra faktorer i det här att vi ska ta, men läsa in. Det är mycket man vill säga där, och dels då Björkmans ålder, så finns det ju alltså just i paddel går det att vara absolut världselit i Björkmans titta ålder. På Carolina Navarro. Sen har ju Jonas varit en strålande paddelspelare i åtminstone 5 år. Inte alls långt ifrån Sverige-eliten. Men det säger ändå solklart att det vi ser nu av Caetano Rocafort och Simon Vasquez är inte nära deras maxnivå. Den vi såg så många gånger i fjol. Här har Simon tur. Han gör det bra. Men har tur med nätet. Kanske kommer breaket tillbaks nu. Mer fokuserade serveturer och råkar fort i varje fall. Ja. Flyttar de Jonas. En otroligt lång monolog där av Rocafort som jag fritt över. Ja,
nu sitter Lucia Sainz där också. Alltså, ja, sitter de två? Ja. Så vi alltså... Han tar i nätet. Och då var bollen fortfarande i luften, så det är inget snack. Håkansson. Kan Håkes någon gång kritisera? Du är för snäll. Jaså? Det var ett skämt. Jaha, ja, okej. Okay. Jag tycker jag kritiserar i Vad säger du nu? Att, ja. Ska bollen vara över? Bollen är ju solklart hängande i luften när Rocafort tar i nätet där. Ja. Han tar i nätet när bollen är i luften. Ja. Och är det då en bana som man inte får springa ut på, ja, så är bollen död så fort den passerar banan. Här lever den ju ända tills den studsar i backen. Och det är 2 sekunder till nästan. Ja. Ja. Men bara att det varit diskussion där visar att nu börjar det bli viktiga poäng. Ja, ah, det är ingen snack om att han tar det nät innan. Ja, det är en dålig servretur. Och nu byter han rack igen. Ja. För nu är han less på det där racket. Han får inte till det. Min gissning är att det han har provat nu är aningen styvare. Ja, det var det. Jag testade. Ja. Okej. Okay. Mm. För därför har han blivit kort i lobbar. Han satte en volley i nät. För det sviktar inte på samma sätt. Niklas, hur låter det spanska nu med Lucia Sainz i studiopaddel? Ja, ska jag ge tittarna kanske lite? Ja, ge dem. Que me ha parecido muy curiosa, que no sé si es habitual porque ese tema estoy un poco perdida. Pero me han contado que tiene un tipo de pista. Ja, det kan vara för att vi körde den. För att jag slog på. Ja. Jag tror inte det är ekostom utan det var för att jag slog på. Jag ska hem och titta på sändningarna på spanska. Ja, Hede Paddle Center Invitational. Mycket att surra om efter turneringen. Bra dropp av Rocafort. Och han flyttar Björkman. Men då kommer ju Big Bruno. Och Simon. Ja, oh, Vasquez. Big Bruno mot Small Simon. Oh! Ja, det är matchens poäng. Det är matchens poäng. Den lever. Börjar Simon om. Det här är en highlightboll. Nej, jag tar så. Den här får vi... Ja, det är helgens poäng. Mäktigt. Notera, ja, klipp här ut. Vi har en highlight poäng. Och man blir bara lycklig att få se det här. Ja, Niklas ska penna. Jag måste skriva upp den här, vart den ligger och sådär. Ja, jajamän, 2-3, 30-40. 40-30. Åh, nu fick jag för första gången idag den här gårdagspulsen. Ja. Nu är det paddel. Och nu är det krig. Nu vill båda lagen vinna. Vilken poäng. Ja, nu har Jonas bestämt var serven ska komma. Och den bor mot mitten. Bra lobb av Simon. Så kommer Bruno. Vibora. Och nu har de ett nytt krig här. Rocafort och Björkman. Han flyttar på den gamle Björkman. Jag fel val där Bruno. Han är därför han blir så arg på sig själv. Han har ett jättebra lobbläge. Vi är alldeles för hög. Now we have a lot of Spanish people in our stream. You have a Spanish version as well of this game. So go back to the menu and you will see double streams. And then you have Maria Vakonig and Lucia Sainz commentating this game. Får han undan den, Jonas? Nej. Den lever, den lever. Ja. Upp med den så att Rocafort får tid att komma tillbaka. Smart, Simon. Och det är, nu är det bra paddel.
Brunes. Vad händer nu? Matchen tände till på 30 sekunder, ja. Så har vi sett mer kvalitetspaddeln än vad vi har haft på ett och ett halvt sätt. Ja. Plötsligt händer det. Ja. Och nu börjar de prata med varann också, Simon och Luka fort. Kaj är lite missnöjd kanske att han inte knackar ut den där. Ja. Ja, ja, snyggt. Där slår Simon en retur lite för mycket mot Jonas volley och då kan Jonas använda den fina farten till egen fart. Och då hinner inte ens rocka fort med i svängarna. Det gäller ju att försöka sänka farten som returlag. Oh. Ja. Ja. Det var en explosion, men de överlever ändå, Brunström och Björkman. Och det är det de går och säger nu till varandra. Nu har vi dem, nu har vi dem, nu har vi dem. För där gav de precis allt. Ismail, we know there's a Spanish stream, but we love your oj, oj, oj. Magiskt. Till och med vi snor de spanska tittarna. Sebastian, det som hände, Kaje bytte tillbaka racket. Ja, men det var mer än så. Det var mer än så. Visst, då blev han lite tryggare, men det var ju, man såg ju det hände något i blickarna. Mm. Det... Men det är fortfarande trassligt. Ja. Men de möter ju samtidigt en mardröm alltså. Niklas, Joakim här. Skönt att hela julkalendern för 2021 klar på en boll, grabbar. Ja, verkligen. Åh, Brunström! Han går ner på knä. De kan missa. Ja. Som de har spelat alltså. This game is in Kungsbacka outside Gothenburg, Sweden. Varför säger du det? Tappa racket. Fick du en fråga? Ja. Jag fick en feeling. Du fick en feeling. Nej, det var massa några frågor. Ja. Vad vackert, vad vackert. Bra Simon. Jättefint Simon, lugnt och behärskat. Sätta in den i gallret. Och träffa precis stolpen också. Just när det kommer till den där detaljerna av padden, att det blir droppar och det blir volleydueller. Mm. Där är nog Rockefort normalt väldigt bra, men nu möter han alltså två som har varit världsspelare i tennis. Och där kan de absolut hänga med i reflexer och precision. Ja, där. Vad sa Jonas? Nej, men jag tyckte... Patrik Persson sa någonting om serv, men aha, okej. Okay. Tänkte om det var något fel från början, men det var det inte. Fördel. Ja. Det är snyggt. Det är snyggt. Mina damer och herrar, gå in på Paddelbox. Våra bollsponsorer har varit där ett par gånger här nu, ja. Och vi är supertacksamma för samarbetet och vi hoppas att de är nöjd. Gå in och använd koden StudioPaddel15, eller så jobbar ni med kod Haxe. Precis, Haxe, ja. Gäller Haxe om ni ska tillbaks. Prenumerera på bollar så att ni får bollar hemskickade varje månad. StudioPaddel 15 jobbar ni med om ni vill handla lite andra produkter. Båda ger 15% rabatt hos Paddelbox. Så in och signa upp er så har man alltid fräscha kulor till matcherna.
finns inget värre än när de kommer med luddiga bollar. Är det någon som har bollar med? Ja, jag har, säger någon. Okej, då går man ut och köper. Och så börjar de att rota där och så är det någon olika märken, lite luddig. Ja, ja, nej, nya bollar ska det vara. Någon sån här vit gammal Wimbledon-boll. Men grabbar, hela förra säsongen så hade ju Simon och Caetano en smått övermänsklig förmåga att vinna jämna matcher. De är alltså två vinnare ut i fingerspetsarna. Och nu är det ett sånt här läge där jag är ganska säker på att de kommer, just deras hat att förlora kommer plocka fram en ny nivå. Och jag tycker det här är ett superintressant läge. Det är som ett experiment. Ja, kommer de göra det igen mot två som inte heller är dåliga på att tävla? Det blir... Om de kan minimera sina misstag, hitta en vinnande strategi. För nu är det sanningens ögonblick. Ja, de måste ta ett break. Ja, de har bara två chanser kvar. Och Max kommer med en... Och en stark cola. Ja. Inte en zero. Det fanns ingen. Åh, Simon. Ja, ja, det var 0-15. Jag kommer få en sockerchock nu. Ja, det ska du ha. Det är inget fel med sockertoppar. Jag har druckit upp alla cola zero. Ja. Vi köper dem. Ni köper racket och RS. Är vi nöjda? Det var slut i shoppen. Ja, nu dansar det där, dansas det där bak. Det är betydligt bättre fötter på Rockafort nu. Och de har 0-30. Brunström, där är inte det att man tappar lite tålamod? Nej, han vet, han får ju höra att Simon kommer fram och han vill få ner den på fötterna. Men det är bättre lobbar, det är bättre precision, det blir jobbigare nu. Han har tur med gallerstudsen där. Tre stycken. Får väl kalla dem för... Det var en bra första volley, men den studsade upp från gallret. Ja, den kan lika gärna dö. Filip inne på det här, känns som att det är lite upp till Simon att vända där. Det vill säga, jag måste få Kaja gå upp i nivå för att själv kan inte spela mycket bättre. Nej, jag tycker Simon spelar faktiskt riktigt bra. Ja, men jag skulle säga att det är mycket upp till Kajtan att vända där. Och det är det jag tror vi kommer få se hända också. Ja, jag tar den Jonas, för det där var en svår vibora. Brunes. Vi tittar ändå på... Och det är ett blank break. Ja, titta på den här på Björkman, han får... plocka upp den här viboran. Ja, det är bra gjort. Bra gjort. Nya bollar. Mm. Ja. Jag kan inte säga att jag på något sätt är chockad. Det där breaket låg och väntade där. Exakt det där gamet. Ja, vi har ju vår lilla paddelbox från just paddelbox där borta. Jag vet inte om vi har Kongo eller Show kan få in den i bild där. Titta. Här har vi den. Paddelboxen från Paddelbox. Fylld med bollar från RS som vi spelar med idag. Otroligt. Sitter jag och surrar samtidigt som Simon ser till att få betalt på serven direkt. Simon Vasquez, mina damer och herrar. Det där är ett Matti Diaz-slag. Ja. Otroligt snyggt. Och nu är det de som sitter i förarsätet igen. Och det är 4 lika 30-0. Ja, men Kaje! Ja. Börjar vi om. Bra lobb. Oh.
vilka dueller. Ja, det här är bra paddel. Åh, herregud, det är bra paddel nu. Och de plågar Björkman. Ja, det är bra paddel. Mycket bra gjort. Jag tror att de har missat en poäng där. Jag tyckte 30-15. Ja. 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 Domare Persson med. Och det är 30 lika. 30 lika. Skarp läge. Mm. Nu. Helt plötsligt är det en nyckelpoäng. Håkansson. Ja. Läs. Jag tycker att Caetanos beteende är en skandal mot alla som arrangerar och lägger pengar och tid på detta. Usch, bortskämd spanjor som har. Andreas Ernvall. Ja, vi får väl summera det här. Vi kan väl lugnt säga att det inte har varit toppuppträdande fram till det stod 4-3 till Björkman. Jag ska säga att usch, bortskämd spanjor som har fått allt här. Jaha, ja. Just det. Ja. Jag vet ju, jag känner Andreas Ernvall mycket väl och vet vilka värderingar han har. Och det här med ansvar och dyligt. Och förstår mycket väl vad han är ute efter. Ja. Man har ett ansvar. Så är det. Men vi ska se om de har krypit fram till ledning på något sätt. De här tre sista gemen har varit en ny paddelmatch, känns det som. Det svänger. Ja. Det var som om det krävdes att de skulle stå där mot lite av skamväggen. Ja, då exploderade de och vann 6 raka poäng. Sen var det ändå lite nerv där. Ja. Så nu är de där och kan breaka hem matchen. Ja, och jag ska dra vinnaren av hjulet. Har du fått något, har vi fått någon kontakt med gårdagens? Ja, skicka en länk till honom, så han har skickat på mailen. Ja. Så han är, vad heter han? Om Håkan som tar fram på pappret där. Ja, jag kan där. Kolla så. Den har Simon. Oj, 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 oj. Han går snävt. Fruktansvärt snävt, ska ja, jag säga. Han visste exakt den där var han var någonstans. Han visste exakt var han hade nätet. Ja, han har fått snurra några gånger där. Ja, ah, där ser vi. Bra lobb av Caetano. Och så träffar han stolpen. Det här är inte kul. Vi har ju en medlemsgrej att man kan bli en Tore-medlem, så har man lite andra förmåner och sånt. Johanna Vasquez blev Tore-medlem. Kan det vara en släkting? Det kan det vara. Ja. Torit i alla fall. Torit. Femton lika. Den är ut. Ja, den är ut. Ja, de har ju satt sig i det här läget att det blir små marginaler. Jag tyckte den serven var lång, men de spelar på. Och den är så vacker av Björkman. Exakt det här lösa tempot som bara glider längs vägen med sidoskruven. Ja, riktigt bra. Där är 40-15 istället. Det var på väg att bli 0-30. Men Björkman träffar stolpen där som ställde Rockefort. Ja, Brunström spikar ner den där.
Fem lika, och vi har en vinnare till femte hjulet. Oj. Grymt, vem har vi? Vem har vunnit? Det är Johan Collin, Collin med C. Grattis Johan Collin. Hör av dig. Ingen vill ju vara det femte hjulet. Nej. Men i det här läget vill man nog det. Ja. Info, maila in dina, maila din, vad ska maila Niklas? Bara skicka ett mail till info@slutpaddel så får vi försöka lösa det därifrån. Lika. Och så vill han passa på Ernvall och säga, vill också säga att ni gör ett jävla bra jobb alla tre. Tack så mycket. Tack Andreas. Andreas. Ja, vi hoppas vi får komma och sända oss det snart. Nordin aldrig sen att sälja in sig lite. Men det är ju bara så här att trots att Simon och Kaja har slagit på alla sina cylindrar nu så står ju Jonas och Bruno upp verkligen. På ett sensationellt sätt skulle jag vilja säga. Framförallt Jonas Brunström är ändå inne i tävlingsmode. Spelar ju regelbundet på SPT. Och ja, var i SM-final. Det är två bra spelare, men de maxpresterar ju här. Det är så häftigt. Och ger du de här vittringen. Åh, vilka vinklar de hittar. Ja. Åh. Nej, den tog va? Ja, jag tog det. Men det visar bara hur svårt det är att få bort en smash. Ja. Big Bruno får ladda från 1,5 meter från nätet och han får inte bort den. Simon får chans att slå på den. Trettio lika. Och vi har en ny duell här. Björkman mot Rockafort. Och spelar han över? Spelar han rak. Han vill inte vara med om den där duellen längre. Flying Bruno. Jag förstår inte det där valet Rockafort gör i mitten. Han kan borra ner mot Bruno som har svårt att snurra. Svårt att hänga med när han måste vara där bak. Och slår den istället rakt i Björkmans volley. Mm. Ja, det är breakball fram till 6-5. Ja. Och vi har break. Ja. Ja. Det var serva för match alltså. Det var Simon som missade sista volleyn, men... Det var för att Rockafort hade försatt dem i den situationen, skulle jag vilja säga. Nu, the show. Zooma in nu, legenderna. Björkman, Bruno. De är ett game ifrån... Att slå giganten. Ja, det är en av de stora skrällarna i svensk elitpaddel, om det här skulle hända. Ja, vi ser också att Björkman trycker i sig en... Power King Hydrate. 20% bättre, det vet vi. Ja, garanterat. Tänk att bli 20% bättre från max prestation. Ja. Åh, herregud. Ja. Drick Power King Hydrate. Mm. Ja. Ja, då serverar de för match. Ja. Ja. De tar sin tid. Det är bra, det är rutin. Caetano. Låt dem vänta där inne på banan. Det är vi som bestämmer. Vi har 1,30 på oss. Joel Christensen gav några råd, men jag tror det bara var fortsätt. Inget annorlunda. Ja, då ska vi se vad han väljer. Sur mot glas. Fel. Den är inte bra, Simon. Du har gott om tid att snurra där. Och... Tänk på att grabbarna får fråga om parking. De dricker den nya Hydrate. För de pratar om koffein och sånt. Nej, det är det inte. Nej. Det där är ju perfekt. Alltså, den där tycker jag är perfekt till under match. 20%. Ja, nej, men den där. Och vi tömde väl ett 12-pack här i studion igår i alla fall. Ja. Oj. Känslig lobb av Kaje. Ja.
det gör de bra. Det är det där de ska göra. Det är Bruno de ska tvingas att flytta på sig. Som de har gjort alldeles för lite. Den kontran ut. Ta i bakhuvudet på Brunis. Ja, det är nästan så att det är så långsamt här inne så att det är nästan en bra taktik att lobba dåligt. För faktiskt. De kan inte hålla sig för att slå. Nej. Där ska de ju bara borra ner en bandeja. Inte gå på kraftsmashen. Väljer Brunos hur mot mitten såg det ut så. Nej, jag såg fel. Glas. Ja, Björkman kan ju verkligen fortsätta istället slå sina semilösa bandejas ner mot galler, tycker jag har haft större utdelning. Ja. Ja, den ska gå. Där sitter han. Högst upp på läktaren. Ja, Bruno Smärtsson tar i väggen av arenan. Och den är tyngd och 10 meter bakom banan. Wow. Mina damer och herrar, vi har en liten matchboll. Ja. Vi har en liten matchboll. Legenden Jonas Björkman servar. Går mot mitten. Bra försvar av Simon. Den ivrig. Vill hitta det där gallerien. Som han har gjort strålande under lång tid. Verkligen. Jag minns knappt när han missade det senast. Men nu kom den och då har vi breakboll. Till ett avgörande tiebreak som vi hade igår. Ja. Trodde vi kanske inte i morse när vi åkte hit. Nej. Samma ställe. Jajamän. Härlig knyten näve av Björkman. Lever. Den lever. Otroligt. Otroligt. Simon Vasquez. Helt otroligt. Svettigt. Simon går ju fram aggressivt i positionen och blir en måltavla där. Passerad, men hinner ändå upp den. Här. Han har gett upp den för ett ögonblick. Två, tre gånger till. Ja, och Kaj skriker, du hinner. Kör vi. Och det var inte en helt oviktig poäng. Nej, var någon breakboll tillbaks till att ta det till tiebreak. Annars hade det varit matchboll. Bra försvar. Ja, det är bra tryck. Det är perfektion. Det är tyngd i den. Det går. Det går, om du heter Johan Brunström. Väger stadia, vad kan han väga? 105-110 muskler. Jäkla löd. Bra gläfs. Får vi skriva att han har. Ja, där är han. Ja, nu ska de ju bara plåga Brunström. Och tredje breakbollen. Rysare. Det är så intressant läge för Kaj och Simon hade ju längre den här auran om att vara oslagbara. Ja. Och fick ju många segrar på grund av det. Men bröts magin igår? Det var i alla fall Pierre och Victor inne på att det var nog många som hade paddelsverige som ville se den där förlusten och känna just att de är inte untouchable. Nej, de går och slår. Ja. Och då växer tron hos alla andra att det går. Att det går, ja precis. Ja. Instämmer.
Tre breakbollar räddade. Och den är kort, han kommer gå för den. Och den är perfekt och det är matchboll. Och det är riktiga knutna nävar där. Ja. Ja, får vi se det omöjliga nu? Jag tror det. Jag tror det. Ja. Ja, Paddel Sverige, håll i er. Nu servar de för match. Ja. Serv mot glaset. Och aggressiv. De vågar vinna själva. De vågar vinna själva. Studio Paddellaget vinner sensationellt mot Kaje och Simon. Ja. Bryssels steg. Där har vi den. Där har vi den. Vi fick den i studion. Jonas Björkman. Ja, oj vad de underbart. Nu är de här glada. Ja, vi måste in med Brunis här i studion här nu. Ja, läckert. Ja. Ja, vad säger vi? Ja. Ja, jag älskade matchbollen. Ja. Det här är två killar som har tävlat hela sitt liv och vet att förlita er inte på något annat än er själva på de viktiga poängen. Serva så du får en bra volley och gå för den. Ja. Våga vinna matchen själv. Ja, definitivt. Sensation. Fantastiskt. Välförtjänt, ska vi säga. Har han inne i studion? Ja, vi ska ta in Johan här. Ska få på sig ett headset. Ska se om Simon kan höja kameran. Ja, ryms Johan där. Ja. Får gå ner på huk. Ska be Johan fälla ner bommen. Sådär. Hej Johan. Ja men tjenare. Hej. vilken match ni bjuder på? Ja men med den starten så får vi vara väldigt nöjda med slutet får man säga. Ja. Ja men det lönar sig att kriga. Det kan vi sammanfatta det med. Känslan var att ni var det lite tempochock och sådär. Vips stod det 0-4. Ja. Ja det är vi. Ja, det var ju länge sedan vi har inte riktigt fått varken jag eller Jonas har ju haft det här tempot. Jag har inte kunnat spela jättemycket paddel. Jag var ju skadad där i Karlstad, SPT:n och sen så har jag krigat med det. Så det är först sista två, tre veckorna kanske och sen så har det blivit extremt mycket paddel sista veckan. Så det var det här matchspelet, matchtempot. Men sen när vi väl kom in i det och kunde släppa loss lite så var man ju med och krigade och sen... Ja, då kan det gå hur som helst. Ja, ni gjorde ju faktiskt sett av det första setet till slut. Och när började ni tro på det här? Att det kan nog fasen med gå. Ja, men precis. Ja, men det rann ju på för tidigt i första set. Men det var lite när vi... Det krävs lite bara man hittar känslan. Man känner att man kanske vågar gå igenom Viboran. Och sen när vi... Jag tror det var ett väldigt jämnt game där vi fick det 1-4. Men man tar med sig de här små grejerna för att hitta känslan. Och då så breakar vi till 2-4 också. Så det var viktigt att vi faktiskt kände att om vi tar bort starten så är vi ändå med i matchen. Ja, man kan säga att ni investerade för det som komma skulle. Ja. Ja. Och andra sätt då rann det bara iväg. Vad hände där? Vi fick ju en väldigt bra start. Efter breaket så kändes det... Det gick ner lite i energi på andra sidan. Och då var det så här... Vi pushar varandra att vi skulle liksom hålla uppe vår egen energi. För det kan ju vara svårt att man liksom går ner lite och sen vet man, de kan ju bara slå på också. Så att vi måste hålla energin uppe hela tiden. Vara positiva. Det är då som är roligast att spela också. Vi var inne på det lite här i studion att Kaje och Simon har haft en aura runt sig att vara oslagbara och få med sig alla jämna matcher. Igår fick de stryk och att det kan bli lite som att en magi bryts och tron hos alla er andra växer att japp, det går att vinna mot dem. Det går till och med att vinna de här viktiga bollarna. Kan det vara någonting som ligger där att ni faktiskt lyckades ta en riktig rysare här i 3D-set? Ja, men det är klart att man tar med sig att som Viktor och Pierre klarade av det igår. Det som du säger, precis, det kan ju vara att de har ju vunnit så många matcher på det här sättet på jämna lägen och sen så, men ja, det är ju färskvara. Det vet man, både jag och Jonas. Det är liksom självförtroende att vinna matcher. Det är liksom... Vänder det så kan det vända åt båda hållen. Så att det är som sagt, det är en färskvara, självförtroende. Ja, och matchbollen. Ni räddar tre breakbollar i sista gamet och så får ni en matchboll. Man fick sån känslan, ja men det här är två killar, de har tävlat hela sitt liv. Nu vågar vi vinna den själv. Det är en bra serv, en aggressiv volley, sen var det slut. Mm.
Ja, men det är härligt. Så gå för det. Ja, det är fantastiskt kul att ha haft med dig i den här turneringen. Vi är glada att vi fick föra samman Jonas och Johan i en paddelmatch också. Ja, superkul. Studiopaddellaget. Superkul att vara här. Kommer du peta Anton Andersson nu? Anton, det är djuret. Vi kör Örebro nu, vi är taggade. Ja, kul. Bra genomkörare. Bra förberedelser. Absolut. Grymt tack Johan för att både du och Jonas har ställt upp under den här helgen. Det var superkul att få följa er, och jag tycker även igår att ni stundtals fick, det var ju helt annan nivå såklart igår, men ni visade ändå att, det, att ni inte var här bara för att laja bort det liksom, utan... Nej, man blir ju ödmjuk när man möter så kan man väl säga. Och sen just känslan av att man kanske inte får ut sitt spel, men det är ju för att bollen kommer där man inte vill ha den också. Ja. De lobbar över på min höger axel, jag får inte gå in i bollen, de lobbar högt. Och den, man har inte spelat riktigt på den typen, så att det var svårt. Paddel är ett precisionsspel. Ja, verkligen. Ja, härligt. Ja, men stort tack. Det börjar bli dags för julet här i studion nu. Nordin är sig klar för julet. Halv åtta vindag. Ja, magiskt. Återigen stort tack Johan, och hälsa Jonas och grattis så mycket. Ja, tack så mycket. Tackar. Tack så bra. Hej. Ja, Nordin, jag ser att vi har en... Johan Collin har med vi Johan Collin? Jag undrar om Johan ska lägga telefonen för lite bättre tittarupplevelse. Se han här nere i bild. Ska se så att han får en liggande bild. Ja. Så. Kolla. Och en liten grabb där också. Ja, titta. Spännande. Han har bra support. Ja, bra tv nu när vi sitter och kollar på Johan riggar sin... vi kopplar in. Johan, hör oss nu? Jag hör er. Välkommen in i studion får vi se. Ska vi slänga in honom? Titta, vamos. Ja. Vem är det du har med dig där? Vamos. Där har vi. Vilka har du med dig? Två grabbar. Ska du vara med? Lite blyg. Ja, vad tyckte du om matchen? Ja, den var grym. Helt sjukt att de lyckas ta hem det. Ja, häftigt. Liten morgonskräll här i studiopaddel. Men du har tagit dig fram till det magiska hjulet. Jag går och snurrar. Nordin ska göra sig klar. Ja, hann du se någonting igår från sändningarna? Ja, jag kollar på alla fyra faktiskt. Så mycket jag hann med. Ja, grymt. Härligt. Tack för support. Vi ska se. Jag ska ta in Nordin i bild här. Innan du drar Nordin ska vi höra. Är det någonting som du känner skulle vara hett? Är det någonting som du är sugen... Oh, förlåt, jag måste slå på ditt ljud igen. Är det någon fördröjning här? Ja, det kanske är. Men är det någonting du känner att det där är sugen på utav vinsterna? Vi har bryggare från Hemsö Beach, vi har kaffe. Ja, kläderna ser ju schyssta ut. Ja, vi får se vad Nordin... Egentligen. Nordin är så klar, han drar igång hjulet. Nu får vi se. Titta där! Den som önskar någonting, då slår det oftast in. Det blir Humbleton. 2,500 i presentkort. Yes, schysst. Tack så jättemycket. Ja, grattis. Ja, det är lite fördröjning kanske. Det är live-tv. Men superkul för att du kom in i sändningen. Grattis till vinsten. Och häng kvar hela dagen. Mycket paddelgodis blir det. Popcorn har grabbarna bakom. Perfekt. Jajamän. Ja, tack för att du är med oss och tack för ditt bidrag. Tack så mycket. Tack. Återigen. Tack. Dålig tv av mig att jag glömmer att koppla. Jag sitter och kollar på den här skärmen och söker kvar hjulet. Så, men så kan det vara. Ja, men vi summerar den här matchen att det var en skräll får väl ändå säga. Ja, det så måste var det. Vara. Vi får väl kolla nu. De vet att Kai känns inte fräsch i kroppen. Nej. Se om de har så ta ett snack med men vi har så här, jag kan slå på highlights-paketet. Ja, framförallt intervjun med Jonas som vi har igår. Den? Ja, nu ska vi titta och kolla på Jonas Björkman som blev intervjuad igår mitt på dagen. Vad höra vad han har att säga. Ja, vänta, hetsa mig inte nu och bara säga så att vi Niklas, ska. Är det klart? Vänta, lugna, vi hade den någonstans. Ja, den var där, jag såg den. Sådan. Ja, jag tror den ligger här. Det, du hade han. Där ligger han. 50. Nej, det är grafiken. Vi lägger in den igen om det behöver inte vara så. Nej, vi har ingen brådska. Det är paddel hela dagen. Jag hoppas att alla är supertaggade. Vi kör en ny superchat nästa match. Ja. Var med och bidra till våra fortsatta sändningar. Men vi lämnar över
Odabil. Vi är igång om 20 minuter igen, typ, med dammatch. Yes, så nu kör vi Björkman-intervju och sen ses vi snart med Häng Anna. Häng kvar, kolla lite på den här och så syns vi om 20 minuter. Tack så mycket. Tack. Min relation till paddel, jag var med och startade upp PDL, Centes, i Frihamnen, första inomhusanläggningen i Stockholm. Nu är det 5 år sedan och mycket för att vi själva ville spela. Tyckte det var roligt, både jag och Måns, Henrik och Jonas hade upptäckt padden på olika håll. Men fastnade just för att det var, ja, men det var kul och framförallt jag älskar ju hålla igång med bollar, så det är klart att det funkade nu efter tennisen. Ja, man har väl vissa fördelar och sen vissa nackdelar såklart. Fördelarna är väl volleyspelet och ibland kan man åtminstone tycka i alla fall, beroende på vilken nivå man spelar med, så kan jag läsa spelet ganska bra. Fortfarande mjuk i kroppen, trots att jag börjar bli gammal här nu så kanske jag ändå kan hänga med just i den biten. Men sen är det ju glasspelet som klart väldigt svårt. Det är väl först nu som jag känner att jag spelar paddel senaste året egentligen. Innan tyckte jag att jag spelade mer paddeltennis och vågade inte riktigt släppa glaset. Så det är ju den stora delen och sen över huvudet är det ju stor skillnad också. I tennis handlar det om att smasha undan bollen och avgöra. Här är det ju mer liksom ett taktiskt sätt att hitta en vibora eller en bandeja. De kämpar jag med. Kicken är ju inga problem för det är som en andra serve i tennis. Så att den har jag, men de andra två är en stor utmaning. Både och, gärna. Jag tränar ju Miriam Björklund som är Sverige tvåa och när hon är hemma i Stockholm så tycker det är fantastiskt kul att stå på banan med henne. Det är otrolig inspiration att se någon som har det här drivet och glöden till att vilja ta sig till toppen. Och samtidigt då får jag ju spela rätt mycket och då är det ju väldigt skoj. Men kombon med paddel, att kunna ha det med så många. Det är väl det som skiljer det lite, att när jag spelar tennis och kanske ska spela med någon gammal kollega, då är det ju fantastiskt roligt och vi kan skratta åt att inte man rör sig lika bra. Men jag har ju inte så många att nyttja tennisen med efter karriären och därav gör ju att padden har blivit fantastiskt rolig för mig och någonting som jag har vid sidan. Någonting nytt att se fram emot och förra året fick jag spela lite tävlingar också, vilket gjorde att det var extra roligt att hitta tillbaka lite till och få det där tävlingsmomentet. Ja, Harry Foyer, men för något år sedan hade jag nästan sagt Let's Dance, men nej, det är väl paddel. Det var ju en häftig dansbubbla man levde i där i 4-5 månader. Tränade varje dag och hade fantastiskt roligt med hela det här gänget och framförallt Vera som jag dansade med. Hon var ju fenomenal och kul att få kliva ut utanför sin comfort zone och göra någonting helt annat som man egentligen aldrig hade trott man skulle våga göra om man hade fått frågan för 25 år sedan. Nej, men den utvecklas ju enormt såklart. Det byggs ju flera hallar hela tiden, så fler och fler kommer ju till sporten. Det är en otrolig breddsport genom att ung som gammal, du behöver inte ha hållit på med kanske en racketsport tidigare eller med mycket med boll innan, utan det är verkligen en härlig motionssport, men också att du har liksom det proffsiga som ändå finns i Spanien och nu börjar utvecklingen gå enormt snabbt i Sverige. Jag menar, för 5 år sedan så var det, jag skulle säga, de bästa i Sverige spelade ju några tävlingar här och där, men de var ju så dominanta på det sättet. Jag menar, tittar vi nu vilket djup och bredd vi har fått på liksom de bästa i Sverige. Det är ju fantastiskt kul och roligt. Och går vi till SM här så var det 18-årsklass, det var 16-årsklass, 14, jag tror till och med 12-årsklass. Men i alla fall upp till 14. Och det är ju väldigt roligt att se att just ungdomarna har kommit igång också. Så vi har haft en enorm utveckling till att få upp statusen till att det har blivit ett seriespel, divisionsspel till riktiga tävlingar, så att det gör ju att det är väldigt kul att se. Nej, men det är väl bra. Jag skulle säga, jag förespråkar ju all idrott just genom att det är så viktigt idag.
jobbar alla extremt mycket. Det är högt tempo, särskilt i storstäderna. Man kan sitta mycket i trafik och man ska hem, hämta barn och det är liksom hela den biten. Och då kanske man inte hinner med just den här träningen. Så att, där tycker jag padden är väldigt bra, just att den är ganska enkel att komma igång med. Så att folk behöver röra sig i dagens samhälle och därför är det jättebra med en ny racketsport som har kommit in som egentligen alla kan ta del av. Egna mål. Ja, det beror väl på lite vad jag hinner med, men det är klart att jag tycker det är kul att försöka vara med på lite SPT-tävlingar om jag kan, om schemat tillåter. Så nu är det ju klart andra förutsättningar, men vi hoppas väl allihopa att vi går mot bättre tider snart, att vaccinet har kommit och vi kanske kan återgå till lite mer normal vardag. Så kanske det blir möjligt att vi kan öppna upp tävlingarna så att man har möjlighet att komma med. Just nu har jag inte tillräckligt bra ranking, så att det hade varit roligt att spela några fler tävlingar under 2021 och ja, men kanske hitta någon partner också. Det är väl det som jag har ju liksom, jag är ju så här gubben i lådan, så att när någon behöver någon så kan jag hoppa in, men det hade ju också varit bra, då är det lite lättare. Det är ett samspel och ett lagspel, så att det gör ju att man kan utvecklas lite till. Got me on your